Ja, nu står vi här i Vasaloppets målområde igen och ser de nöjda, glada öppet spåråkarna komma in här. För idag är det en fantastisk skiddag. Jag har själv varit uppe på myrarna och sett hur vackert och fint det är. Lite kallare och lite mer vintrigt. Och imorgon då går vi vidare med Vasaloppet 45 som då är lite annorlunda. Det blir 43 kilometer och starten är i Evertsberg. Vi kommer att bygga upp en startfolla inne. Vi kommer att lyfta bort saftborden och ha starten i kontrollen i Evertsberg. Ja, man försöker få en annan fräken i den här sköna solen. Nu kommer det mulna under måndagskvällen och det beror på ett lågtryck som passerar i södra Sverige. Det kommer vara en del höga moln i natt så att temperaturen kommer alltså ändå sjunka ner till mellan 4 och 9 minusgrader på den här sträckan. Alltså det kommer bli rejält bra så att det hårdnar i spåren till imorgon. Sen imorgon bitti så har vi svaga vindar från början, 4-5 minusgrader vid starten. Och under dagens gång så stiger sen temperaturen upp till 0 och här i Mora ett par plusgrader. Men kruxet imorgon är väl vinden då. Den ökar och vrider om på ost. Det här gör att vi kommer ha vinden i näsan en stor del av sträckan. Och det kan alltså tidvis vara lite motvind. Så tänk också då på köldeffekten eftersom vinden tidvis är lite frisk. Så även om vi har lite stigande temperatur. Och fortsättningen på veckan så behåller vi vintern här i Mora och Sälen. Och vi kommer ha kallgrader även dagtid. Sen hur det ser ut just med moln och nederbörd framåt fredag och även lördag söndag. Det måste vi få återkomma till för det kan ingen berätta idag med säkerhet hur det ser ut.